Förstår du vad Jerry menar med det här med den dramatiska strukturen? Så jag hänger inte med. Alltså lite, alltså, men det jag tycker inte riktigt att läsa rubrikerna på det. För då får man liksom med allting. Du, va? Har du sett den nya killen? Nej, vem menar du? Jo, men den nya killen, Adam tror jag han heter. Han var inte pratat med. Lång, rätt snygg, mörkt hår, blå ögon. Jo, men det vet jag. Just det, jag pratade med honom igår. Han var jättetrevlig. Ja, det var urgullig. Ja. Alltså hon och tjejen som går på Lelka, så vet ingen hon heter. Hon har mörkt, långt hår. Hon verkar rätt nyskasig. Jessica. Ja, just det. Det kanske är... Nej, jag vet inte vad hon heter. Men alltså, hon är ju blivit helt galen i honom redan. Hon har inte varit henne någon dag. Nej, alltså, jag förstår inte på henne. Alltså, hon är så oskig med så att... Hon börjar liksom kan bli kär i någon som... Bara sådär. Det går inte. Han är ju helt ny i skolan. Jag tror inte ens att man pratar för varandra. Nej, jag kan inte förstå. Hon verkar helt besatt av honom. Man brukar lära känna varandra innan man liksom... Innan man...